Nu står vi vid Täbys nya simhall. Arbetet fortskrider enligt plan. Välkommen in på en rundtur. Jag heter Daniel Feiri, projektledare för simhallsprojektet. Just nu det pågår väldigt mycket arbete lite överallt i huset faktiskt. Både inne i huset och utanför huset med marken. Och det ska vara klart slutet på 2022. Så vi är exakt i mitten i projektet här nu. Här har vi försökt använda oss de senaste tekniken och materialen. Och att vi skapar en miljö som tilltalar många grupper. Här är stora 50 meters bassängen. Det här som ni ser, det är det som kallas för höj- och sänkbar bron. Så man kan dela bassängen i två delar och man får olika aktiviteter. De har börjat spackla här botten och så är det platssättningen. Det är en stor aktivitet. Nu är vi i familjebadet. Här finns det olika bassänger med olika djupa för olika åldersgrupper. Vi har en rutschkana här, en liten rutschkana. Nu hälsar vi er hjärtligt välkomna till Täbys nya simhall som kommer att öppna kvartal 4 2022.